Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska hålla närmare på H&M's Q2-rapport för 2023-2024. Räkenskapsåret börjar nämligen i december för H&M. Rapporten täcker alltså månaderna mars, april och maj under våren. Men först vill jag bara uppmärksamma er som bara lyssnar på ljudet i den här podcasten att det finns en videokomponent till podden som kan vara ganska bra för att följa med här vad jag pratar om. Man kan se den antingen via YouTube eller via Spotify som också har videopodcast. Men har du bara en vanlig podcast-app så kan det vara svårt att kanske hänga med om du bara lyssnar på vad jag säger här. Men ja, ni gör ju som ni vill helt enkelt. Men det finns i alla fall video eller bilder i alla fall till avsnittet. H&M, eller Hennes & Mauritz som man så föredrar, har ungefär 90 000 ägare på Avanzas plattform. Värderas till 276 miljarder, var över 300 miljarder innan rapporten kom. Var ett rejält ras här på rapportdagen, ner 13%. Så att det var väl inte jättepositiva tongångar kring den här rapporten som vi ska komma till här alldeles strax. Största ägare är då Stefan Persson och familj, äger 58% ungefär utav kapitalet men 80% utav rösterna, och sen så har ju även en del utav hans släktingar lite aktier här, så att familjen Persson äger väl ungefär 2/3 utav alla aktier här i bolaget och lär fortsätta dammsuga upp så mycket de kan här med tidens gång. Det är ju konstanta återköp här och det är väl bara en tidsfråga som sagt innan det här bolaget är helt i Persson-familjens ägo och därmed avnoterat. Det är väl dit vi är på väg, kan inte direkt se någon annan avslutning på det här helt enkelt. Men man har väl beräknat på att det kanske dröjer en 8-10 år till innan man faktiskt har kunnat köpa ut alla aktier som krävs för att avnotera bolaget, så att det kommer nog hänga kvar på börsen ett tag till i alla fall. Verksamheten då? Ja, det är ju framförallt att utveckla mode och sälja de kläderna till sina kunder helt enkelt. Det finns även lite heminredning och lite dekorationsprodukter och sånt där, men det är ju framförallt kläder via H&M's märke som är den stora verksamheten här. Sen har man även lite andra varumärken också som Monkey och Weekday. Ni kan läsa lite mer om dem här på den här bilden här, och så har man ju även Sellpy, den här online-tjänsten där till exempel du och jag kan sälja våra kläder som vi inte använder längre och få en liten slant för det. Så lite second hand online skulle man kunna säga, men det är ju som sagt då framförallt kläder som man säljer då via H&M som är den absolut största verksamheten man har här i sina butiker och även online. Ska vi kika då lite på vad rapporten hade för siffror, så kan vi börja här med omsättningen som i Q2 landade på 59,6 miljarder, en ökning från 57,6 miljarder i förra Q2 då, upp ungefär 3%. Vi ser där att Q1 ligger betydligt lägre där på 53,6 miljarder, men Q1 har väl historiskt sett varit H&M's sämsta kvartal, så att det ska väl inte ses som något jätteknepigt där, men ja, i alla fall en ökning här i Q2, inte jättestor men en ökning. Var väl i linje med och kanske lite bättre än vad man hade förväntat sig, men det är kanske inte omsättningen i sig som är det viktiga i den här rapporten, utan det är ju mer på marginalerna som man riktar in mest fokus på i den här rapporten. Det kan vi se här, och vi kan börja med marginalen här då till höger på den här bilden. Det ser vi att rörelsemarginalen ligger på 11,9%, vilket visserligen var lite under förväntningarna, men ändå över det här 10%-målet som man har för helåret. Så är även vinstmarginalen upp ganska rejält här, 8,4%. Om vi då går till just rörelsemarginalen som många tittar på, 11,9% som sagt, det är upp ganska rejält jämfört med 8,2% i förra Q2. Och kollar vi lite snabbt på rörelseresultat och vinst i absoluta siffror här till vänster, det ser vi också att det är mycket större siffror här jämfört med föregående kvartal. Över 7 miljarder i rörelseresultat med en vinst på 5 miljarder. Den vinsten är faktiskt den högsta i ett enskilt kvartal för H&M sedan 2017. Det är väl värt att notera där i alla fall. Men återigen, det är rörelsemarginalen som är det viktiga här, och trots att man faktiskt ligger över 10%-målet i det här kvartalet så störtökar man ju som sagt 13% på den här rapporten, och det hade ju då framförallt med guidningen framåt att göra, att man var lite mer pessimistiska på hur det kommer se ut här framöver, men kommer komma in på det alldeles strax här. Ska jag först bara titta till den geografiska spridningen här som vi ser då i procent är de här siffrorna då på omsättningen. Och vi ser då längst ner alltså då årets siffror, och ja, vi ser inte att det är några jättestora förändringar här under det senaste året i alla fall, och det är ju då helt enkelt ungefär 9-10% säljs i Norden, ungefär en tredjedel till västra Europa, en 8-9% östra Europa, Sydeuropa 13-14%, Nordamerika och Sydamerika någonstans mellan 20 och 25%, och sen så har vi då Asien, Oceanen och Afrika står för någonstans 13-14%. Så man kan väl säga att västra Europa plus Nord- och Sydamerika står för hälften ungefär här. Man kan väl notera, som vi inte ser i siffrorna här, det är ju att
den region som går klart bäst just nu procentuellt då, det är östra Europa som ökar 18% på det senaste året i omsättningen. De andra regionerna har det bara rört sig någon enstaka procent. Så att är det någonstans man har lite momentum i just nu så är det väl kanske då östra Europa, men det är inte någon jättestor marknad som vi ser här på den här bilden. VD-ordet då, ja, vi hade som sagt då lite kommentarer kring framtida möjligheter till marginalförbättring. Jag kan läsa det här stycket här som stod med här. Med kraftigt ökad vinst 4 kvartal i rad är vi på god väg mot att nå vårt långsiktiga mål att lönsamheten ska överstiga 10% över tid. Vårt mål att uppnå en rörelsemarginal om 10% helåret 2024 kvarstår. Förutsättningarna för att nå denna nivå i år har dock blivit mer utmanande då externa faktorer som påverkar våra inköpskostnader och försäljningsintäkter, bland annat material och valuta, bedöms ge en mer negativ påverkan än vad vi hade förväntat oss under det andra halvåret. Den viktigaste förutsättningen för att nå vårt mål är att försäljningstillväxten stärks ytterligare under andra halvåret jämfört med ökningen i andra kvartalet. Som vi då kan höra här i vd-ordet så kvarstår ju då målet om en rörelsemarginal på 10% för helåret 2024 och som sagt, man nådde ju upp dit under det här kvartalet, men det ser ut att kanske kunna bli lite tufft att göra det resten av året. Men återigen, man har ju det som mål att faktiskt klara av det ändå. Så det är väl kanske här någonstans som många hakar upp sig på och trodde att ja, det här ser inte så bra ut. Och sen så har man väl också nämnt att försäljningen i juni har väl inte börjat så jättebra, så får vi se om man kan ta ikapp det här under resten av året. Men ja, det är ju den stora frågan. Kan man hålla en marginal om 10% över helåret 2024? Ja, det återstår att se, men man har väl lite uppförsbacke på vägen dit i alla fall. Några andra kommentarer från vd-ordet, där nämns bland annat att man uppgraderat en del butiker i storstäder och ska väl fortsätta att investera för att uppgradera andra butiker runt om i världen för att dels då ha ett lite mer lokalt anpassat sortiment i vissa butiker då, som förhoppningsvis då ska fungera bättre i sin del av världen. Det är väl kanske så att kunder i Sydeuropa kanske inte är intresserade av exakt samma sak som vi är här uppe i Sverige till exempel. Det är väl helt enkelt ett steg bakåt från det här one size fits all, alltså att typ som ett McDonald's ser väl ganska likadant ut vart man än är på dem i hela världen. Men ja, nu ska man väl kanske då som sagt försöka göra dem lite mer unika på sina olika marknader. Sen så har man inte bara uppgraderat sina fysiska butiker utan även online-butiken har fått en uppdatering och ska väl lanseras på deras större marknader till hösten. Får vi se om det kan driva lite mer försäljning där eller inte. Det är väl ungefär 30% av försäljningen är online nu för tiden. Och jag är nästan lite överraskad att man inte nämner AI här, att det är helt enkelt massa AI-rekommendationer som ska driva ökad försäljning här. Det har ju passat i tiden här om inte annat, men nej, inget som man kan se här i rapporten om just artificiell intelligens. Några övriga punkter här. På Pinpoint Estimate så prickar man väl ganska bra på nettoomsättningen där. Hade man gissat på 58,2 miljarder, det blev 59,6, så att några procent bättre där än gissningarna på Pinpoint. På rörelseresultatet däremot så överträffar man ju ganska rejält där hos H&M. Som sagt, ganska hög marginal jämfört med de senaste kvartalen, men det var ju som sagt den negativa utsikten framöver på rörelsemarginalen som dominerar kursreaktionen på den här rapporten. Sen så har man även nämnt att man ska öka lokal produktion, alltså att man ska sprida ut sin varuförsörjningskedja lite mer. Har ju haft lite problem här nu med dels strulet som är i Röda havet där med alla båtar som måste åka runt Afrika istället för att köra igenom Suezkanalen när det är lite oroligt i de delarna av världen. Men man ska satsa på att ha lite mer inköp på närmarknader, till exempel då Mexiko som då kan serva Nord- och Sydamerika istället för att skeppa allting från Asien. Sen kommer Asien fortfarande vara en väldigt viktig del utav H&M's fortsätta produktion. Men det gör väl också att är man närmare sin slutmarknad så kan man väl reagera snabbare på olika vändningar i olika modetrender eller vad det nu kan vara för någonting. Så att det är väl en trend vi ser i flera sektorer att man vill ha produktionen lite närmare sin slutmarknad för att inte vara så beroende av bara till exempel Kina eller de andra länderna i Sydostasien som har mycket av den här produktionen idag. Så kanske blir lite mer kostnader på den fronten, men man blir väl istället då kanske lite smidigare och lite snabbare att reagera i olika situationer som kanske kan kompensera för det. Till sist då lite intressant här kring butiker som öppnas och stängs. Det är en himla aktivitet där. Man planerar för 2024 att öppna 100 nya butiker, vilket låter väldigt mycket på ett år, men samtidigt ska man stänga ungefär 160. Totalt så har man lite över 4000 butiker för hela koncernen, varav H&M är 3800 utav dem. Men de minskar ganska rejält och har gjort under flera år här.
Och de säger också att merparten av öppningarna kommer att ske på tillväxtmarknader medan stängningarna främst sker på etablerade marknader. Och det har man väl sett, ja det ser jag ju bara här i stan jag bor, att här har vi plockat bort en av de 2 butikerna så att man trimmar väl ner där man redan finns på plats och satsar istället då på helt enkelt nya marknader där man inte har varit förut. Här har vi kursutvecklingen som inte varit någon jätterolig resa de senaste 5 åren. Ja, lite mer, det är faktiskt från starten 2019 som den här grafen börjar. Och visserligen så har man ju gått upp då en 33% på den här tiden, men index är väl upp över 100% på samma tid, så att det här har inte varit någon jättebra investering även om då kanske inte har förlorat pengar på den. Det svänger ju i alla fall väldigt mycket från kvartal till kvartal. Man var ju upp 15% på förra rapportdagen och ner 13% på den här. Så att det är ju nästan, eller jag skulle faktiskt säga extrema rörelser på så här stort bolag som H&M faktiskt är. Visst, man kanske kan ner på den här rapporten de lämnat idag med lite sämre framtidsutsikter, men 13% var väl kanske lite att ta i, eller ganska mycket att ta i kan man väl tycka faktiskt. Sen så vet jag inte om det har någon inverkan eller inte på att familjen Persson sitter på så många aktier som inte finns tillgängliga där att handla ut i marknaden, men tycker väl inte att det ska ha så himla stor inverkan på så här stort bolag. Men samtidigt så undrar man ju vad det är som gör att det här bolaget reagerar upp och ner som om det vore ett bolag noterat på First North med dålig likviditet. Det är liksom de reaktionerna vi ser här med 2-siffrigt upp och ner på rapporterna, men ja. I alla fall, inte en aktie man kanske är jättenöjd med om man suttit och hållit i här i 5 eller 10 år för den delen heller. Det är väl inte ett bolag jag själv är speciellt intresserad av i nuläget, framförallt med tanke på hur länge man har underpresterat. Tycker väl med det sagt ändå att man verkar göra en del ganska bra saker här och kanske är på väg åt rätt håll här, även om det finns en del problem här den närmaste tiden. Så ja, man vet, det kanske blir bra till slut ändå efter en ökenvandring här rent kursmässigt. Men problemet är väl att lagom tills det börjar se bra ut så ja, då kanske det är dags för familjen Persson att plocka ut det här bolaget och avnotera det. Ja, vi får se helt enkelt vart det tar vägen. Ja, då var det slut där för den här rapporten och vill som vanligt påminna om att göra din egen analys. Detta är bara en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktier. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat eller tittat på Rapodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ha det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.